Okej, vi återgår till våra produkter och carts och grejer. Och allra sist, det sista vi gjorde nu, det var att vi räknade ut en totalsumma i vår cart. Och när vi la till en produkt så fick vi upp ett meddelande i vår cart. Vi hanterade också omladdning med F5. Så att vi inte ska liksom köpa en produkt till. Och vi ändrade URL:en. Och det här har ni ju kollat på hela helgen. Så egentligen, vi kör en snabb genomgång på det. Eftersom ni redan har suttit hela söndagen med det, 8 timmar. Vi ser att även i den här applikationen så har jag lite sån här factory-kod i min index.php. Ni märker att den har vuxit en bit jämfört med den andra koden. Jag måste ha lite så här ladda och spara kod i den. Och den här index.php börjar stinka lite grann. Det börjar bli lite för mycket kod i den. Men mycket handlar om att jag hårdskapar en produktlista och hur jag laddar in carts och grejer. I stort sett så handlar den här om bara om att okej, men jag anropar by products på min product list controller. Och i min by product så hade jag också ganska mycket kod. Den första delen handlade om hantera in data. User buys product, vi hämtar ut produkten, det kan kastas exception. Jag struntar i stort sett om att fånga in de exceptionerna. Jag tyckte inte det fanns så stor anledning att peta ut något felmeddelande, men vi vet att vi skulle kunna anropa någonting på vyn här inne i den här catch-satsen. Till exempel kunna klaga på kunden att han ska inte skriva in i URL:en själv utan klicka på de förbannade köplänkarna. Vad vi nu skulle vilja ha, ursäkta svordomarna. För att kunna veta vilken produkt vi har valt ut så skickar vi in produktlistan, vi får ut en produkt. Vi anropar add product på modellen. Och om vi hade lagt till en produkt och köpt en ny produkt alltså, så måste jag ladda om sidan. Då satte jag den där flaggan. Sen när jag genererar ut data så laddar jag om sidan här nere då, if reload. Och då hade jag skapat en extra vy som heter Navigation View som reload to front page. Och sen satte jag det här success-meddelandet också. Och ni kommer ihåg den här reload to front page, den satte en header. Som säger att okej, när du väl får ner den här sidan ska du genast hämta en annan. Om jag nu inte har köpt någon produkt så genererar jag ut data och det var ju onödigt ifall jag skulle ladda om sidan. Det var ju en prestandavinst. Vi kunde göra det att inte generera ut data. Det är därför jag har en if else-sats här. Och jag ber produktlistvyn om jag vill ha produkterna. Jag får ut HTML för det. Jag kombinerar det med kartens HTML och slår ihop de här delarna. Det luktade lite illa i kontrollen när vi har den där punkten. Eftersom det hade med visualisering och göra vad som kommer först. Nästa steg i den här applikationen blir att kunna hantera de enskilda produkterna i vår cart och kunna lägga till eller ta bort produkter ur vår cart. Vi ska kunna manipulera vår cart. Så ett sätt att hantera det är att jag kan börja i HTML-koden. Jag börjar med att skapa knappar för att kunna hantera det här. Det vill säga varje product list, nu ska vi se vad vi kallar den för. Product line kallar jag det för, va? Varje product line i den här applikationen bör få 2 stycken knappar som är plus och minus kanske. Så. Eventuellt kanske skulle vilja lägga dem direkt efter summan. Det är inte supersnyggt. Men. Och jag tänker mig någonting sånt här.
inte den applikationen utan den här. Köper en produkt så laddar vi om den där. Vi fick inte något utdata och det är för att vi är i fel lektion. Där hade vi plus och minus. Jag tänker att klickar man på plusset så okej, då ökar vi den raden. Klickar vi på minuset så minskar vi den raden. Har vi fått noll produkter så tar vi bort den raden. Så istället för bara ett plus och ett minus så tar vi och genererar HTML-koder då. Och href lika med. Och skulle kunna ha bara så här. Vi skulle ju också kunna generera ett JavaScript som hanterar det här på något sätt. Eller formulär eller whatever. Spara det. Titta på. Ser det bra ut? Ja, de är tillräckligt stora för att jag ska kunna klicka på dem i alla fall. Då behöver jag ju identifiera vilken produkt det är och att jag vill lägga till en produkt när jag klickar på plusset. Det är de två olika sakerna som jag vill ha. Vi hade en sån lösning i vår product list view. Där jag hämtar ut produktlänken och placerar den i listitem på det här sättet. En produktlänk tar en produkt, lägger till buy button lika med get unique och så skapade den buy där. Så det kanske är något liknande jag borde göra här då. Kanske till och med så att jag skulle kunna använda mig av den här funktionen direkt. Bara det är det här buy där som ska på något sätt bli ett plustecken. Det skulle vi väl kunna göra. Så, okej, nu ligger den här i en annan vy. Jag skulle kunna komma åt den om jag gör den publik. Jag skulle kunna anpassa den här funktionen genom att lägga till en title. Title får vara buy. Det känns som en ganska bra förändring. Då betyder det att när jag hämtar den här get product link någonstans här uppe behöver jag tala om att den ska heta buy. Och när jag anropar den på den andra stället så ska det vara ett plustecken där. Okej. Om jag nu gör den här publik och anropar den från en annan klass. Public. Så okej, jag står i den här cart view. Jag vill anropa get product link. Så bara. Ja, vad ska jag ha för objekt där? De här frågetecknen, det är ju ingen riktig konstruktion, va? Det är bara att okej, jag vet inte hur jag ska kunna komma åt det där. Jag skulle kunna skapa en instans av den klassen även här. Alltså. Lika med new. Product list. Och då är det alltså vy-klassen. Jag måste kolla då i konstruktorn på den. Den hade ingen konstruktor ens. Det var ju praktiskt. Och sen kör vi den här product view. Get product link. Kunna hämta ut den. Och jag ser, det här är ju den typen av lösning som många av er gör. Eventuellt så inser ni att och den här link HTML kallar vi den för dem. Och vi skulle skicka med vilken produkt det var, va? Och så skulle vi skicka med ett plus istället. Och så ska vi använda den där.
Är ni med? Bara spara det här och testa det. Vi ser att det kommer ett mellanslag där på något sätt. Varje lika med banan. Titta, det funkar till och med. Men det var någonting jag inte gillade, och det var ju dels att det kom ett mellanslag. Får man kolla upp vad det var för någonting. Men det andra jag inte gillade, det var fast jag ska skapa den här product list historien även här. Så okej, vi bör nog inte skapa en egen vy för varje produktline i alla fall. Vi kanske skulle kunna lägga den utanför. Och ett möjligt problem med att skapa en ny product list varje gång jag anropar getCartHTML på kartklassen, det är att en product list view är ju ett objekt, så den skulle kunna innehålla ett tillstånd. Eller hur? Precis som att min cykel, alltså Daniels cykel, skulle kunna ha en punktering. För det är inte alla cyklar som har det, va? Så att här skapar jag en ny cykel som är din cykel istället. Den har ingen punktering. Så att när jag genererar den här länken, om jag nu använder det tillståndet, så kommer jag få, det är två olika cyklar, så jag vet inte liksom, den här kommer inte visa någon punktering i sin länk. Nu är det mycket, är ni med på liknelsen? Så det är två olika objekt, två stycken olika vyer, objekt av samma klass. Det betyder att egentligen då, för att det ska kunna bli samma vyobjekt, så skulle jag konfigurera min cart view med hjälp av ett product list view. Så att jag bygger min cart view, och då måste jag ha en product list. Då kan jag ha samma objekt. För att kunna bygga den här cart view så måste jag ha min cykel. Är ni med? Måste ha samma cykel. Så vi konfigurerar den. Och det ska betyda att okej, jag skapar inte en product list där. Jag säger istället att jag tar den som ligger i medlemsvariabeln, som vi kallar för product list. Jag skapar en sån. Jag tror till och med så att jag kallar den här för view för att undvika andra typer av problem. Okej, när jag skapar den här nu så skickar jag med en product list view. Sen är det upp till den som anropar konstruktorn här att tillhandahålla en sån. Så, spara den. Kör det här, då kommer jag få ett felmeddelande som säger att du har, när du skapade det här objektet, ditt cart view, inte skickat med ett product list view, alltså så kastar jag det här felet. Och vi ser precis vilken plats det är på, och det är byproducts controller, rad 44. Så vi tar och tittar där. Och här kan vi se att karten kommer in. Det är modellkartan, och här skapar jag cart view. Här behöver jag nu skicka med min product list view, det objektet som bygger upp den där. Så på det här sättet så bygger jag ihop min objekt, bygger ihop min cykel utifrån olika delar, se till att det är samma del. Alltså samma del som jag skapar, här skapar jag product list view. Den används både ifrån den här kartan och ifrån min controller här. Och den heter kanske inte get product link on an object. Det måste ju vara här nere att jag stavat fel eller dylikt. This product list view. Okej, jag kanske läsa det tydligare. Cart 51. Den kanske inte tilldelade i konstruktorn. Kan det vara så? Nej, det gjorde jag inte.
Där har vi. Så, 5 stycken bananer, 6 stycken bananer, 7 bananer. Peaches verkar man också kunna köpa där. Okej, nu bör vi ha någon liknande historia för den andra, va? Och ja, vi börjar i kart. Vi kallar den här för Get Product Link. Och nu, visst, den var ju en länk till en produkt tidigare. Tidigare så var det buy det enda vi kunde göra på en produkt. Men nu vill jag särskilja den här ifrån någon form av remove historia, va? Så antingen skulle jag skicka med en parameter till på den här som talar om att okej, det är plus och sedan så är det är den här typen av action som sker. Det är ett sätt att hantera det på. Eller så tycker jag att det ska vara ännu tydligare vad det här är för någonting. Buy product link kallar vi den för. Och sen remove product link. Och det ska vara minus på den här. Där. Finns varken den ena eller den andra. Vi går till den. Get by product link. Eftersom jag förväntar mig att det ska vara väldigt likt. Get remove product link. Jag får frågan av Jimmy som säger, borde du verkligen använda session i vyn? Dels är det data på servern, dels har vyn ett state som kanske borde hanteras av kontrollern. Det sättet som jag använder sessionen i vyn är ju att jag vill ha persistens mellan två stycken anrop. Och det är inte så att en vy inte får koppla upp sig direkt till databasen för att spara vysaker. Det är bara att en vy ska inte innehålla domänregler eller regler som borde ligga i modellen. Så en vy får koppla upp sig till precis vad som helst, använda saker på servern, den kan använda sessionen eller koppla upp sig till en databas eller läsa en fil eller vad den nu vill, skriva till en fil. Så länge den håller på med vysaker alltså. Och det, i det här fallet så är det bara att jag vill att ett meddelande ska visas nästa. Okej. Man kanske vill ha remove button där istället. Så, remove vill vi ha också då. Kopiera den där också. Tycker den här känns lite överflödig. En gång till. Nej, det har jag inte gjort. Kopierad kod är ju lite farligt. Och annars kan vi låta den vara så länge. Vi laddar om sidan. Get product link finns ju inte längre eftersom det var den jag bytte namn på. Product list rad 35. Och jag har redan glömt vad jag kallar den för. By product link. Så. Om jag nu klickar på den här. Så ser ni att. Då dyker remove banan upp där uppe. Och det var det som är mitt mål. Nu tas det inte bort någon banan än så länge. Så. Varför någonstans hanteras det här? Jo. Det hanteras som en controller, va? Så nu plötsligt skulle jag behöva ha något liknande den här biten. User by product. Och det skulle jag behöva ha en sån för user removes product också.
Och vi skulle mycket väl kunna ha någon typ av felhantering det här också, om man försöker ta bort en produkt genom att manipulera URL:en eller vad det nu är för någonting. Men jag skulle vilja ha en liknande reload-hantering som här också. Så. Så. Det allra första jag gör, det är det som är enklast. Jag bara kopierar skiten som jag vill ha. User removes product. Jag ber om den produkten som är selected, känns ju som fortfarande det som är, och sedan skulle jag borde ha en remove product här nere. Så. Någonting som känns jobbigt med det här nu är att okej, samma kod på två ställen. På något sätt så börjar jag nu ta tag i den här koden. Eventuellt så väntar jag med att ta tag i koden tills jag fått den att fungera. Det vill säga att jag löser problemet först. Sen går jag tillbaka och så tar jag löser liksom, hur ska jag kunna ta bort det här kopierade koden. Jag kan redan nu säga att jag hade nog haft någonting sånt här att om användaren köper en produkt eller tar bort en produkt, så skulle jag vilja hämta ut produkten ur vyn, vilken produkt vi handlar om, oavsett vilken av dem det är. Och sedan så skulle jag kolla då, if user buys product, okej, då kör jag add product. Det är nog den hanteringen som jag hade gjort, men eftersom jag inte fått det funka än, så väntar jag lite med att göra det snyggt. Eventuellt skriver jag en to-do. Och då fanns det ju en sån här add to-do. Fix duplication. För det är ofta så att om jag nu försöker göra flera saker samtidigt, svara på svåra frågor och hålla en undervisning, eller lösa problemet med att jag vill ha en produkt borttagen och lösa problemet med duplicering, kanske jag tar för mycket på en gång. Så därför kanske det är som labb 1. Lös problemet. Fixa så att testfallet går igenom. Sen ordnar vi till saker och ting. Och vi måste lämna den här typen av to-do-grejer i koden för att kunna hitta tillbaka till dem. Eventuellt kanske jag skriver upp det då på min lista någonstans. Okej, user removes product. Den funktionen finns inte, va? Så den behöver vi ha. Product list. Oh. Vi skulle ha en sån. Jaha, om vi klickar på remove button. Här börjar jag också känna lite så här duplicering. Gå vidare ett steg till. Undefined index by. Ja, det är inte så konstigt för att det finns ju inte något by där uppe. Product list view rad 66. Här, okej, vi ska ha unika ID på produkten. Vi hämtar ut det med unique där. Ja, om det inte finns något sånt där, då skulle jag vilja kolla egentligen på den här remove-stället istället. If is set. Ja, om den platsen finns i by, okej, då tar jag den. Else. Ja, här hade vi någon form av jämförelse mellan de där två. Ja, hakparenteserna. Okej, nu har vi kommit ner så långt så att vyn innehåller det den behöver göra. Kontrollen innehåller någorlunda det vi behöver göra. Vi behöver ha någon form av remove product i modellen också. Och det var på
cart-klassen. Och den ska ju också ta en parameter precis som addProduct. Det finns ingen anledning att ta bort någonting. Så återigen här. Ta bort en produkt. Vi skulle kunna kolla ifall produkten finns. Eventuellt kanske jag skulle vilja kasta ett undantag om den inte finns. Då är det ju på något sätt att vi har fått ett bett att ta bort någonting. Så det kanske skulle kunna till och med räknas som ett programmeringsfel, va? Någonstans har jag skrivit kod som inte riktigt funkar. Så att jag kommer ner och den här produkten inte finns. Else. Så jag gör ett programmeringsfel här. Assert false. Se till att det kastas ett fel här ifall man försöker ta bort en sak som inte finns. Eventuellt. Om jag hade velat fånga det felet, alltså att användaren själv skriver remove lika med banan där uppe och det finns ingen banan. Och jag vill fånga in det så hade jag kastat ett undantag istället. Och ni är med på de två olika grejerna. Det ena är ett fel som jag genererar, som är certain, som jag inte fångar in. Då vill jag att det ska krascha. Det andra är ett sätt att hantera felen. Då. Men jag börjar på det här sättet så kan vi ta det andra sen. Ett sätt att komma ihåg det här är att skapa ett testfall till. Så test cases här nere någonstans. Remove a non-existing product from cart. Navigate page, write product. Write remove product in URL, show error feedback. Så, kommer vi komma ihåg det? Ja? Jag blir lite snurrig på det när du säger remove product. Jag tänker på att det betyder att vi på sätt och vis ta bort produkten. Ja, precis. Och det är därför jag skrev någonting om cart där. Ja, men även i programmering. Mm, men nu är vi i en cart. Eller hur? Mm. Ja. Ja, jo, jag håller med. Och jag håller med. Det är mycket möjligt att vi skulle kunna välja valt en annan vokabulär här då, remove product. Men jag tänker mig den här som en verkligen en kundvagn som jag går runt och bär med. Och så tänker jag mig produkten som verkligen den där tvålen som du verkligen vill ha. Som du lägger i eller drar ur kundvagnen. Så det är därför jag har valt den vokabulären. Nu skulle man kunna säga om den här funktionen add or remove product fanns på produktmodelllistklassen så hade den haft en annan betydelse. Då hade det handlat om att ta bort den här produkten ur sortimentet, va? Istället eller lägg till produkten till sortimentet. Men jag håller med på vad du menar, har ett bättre namn. Jag vill ändra på det. Remove. Men vi vill inte säga product line. Change product line hade vi kunnat haft någonting sånt där, men kommer vi inte på något bättre, kör vi med det vi har. Men det är en viktig iakttagelse du gör där. Att du tolkar koden på ett annat sätt än vad jag gör. Så är vi ett team tillsammans så borde vi liksom anpassa oss till så att så många som möjligt i teamet förstår koden. Och inte bara där när man strunkbrr. Vadå? Strullen. Mm. Okej. Okay. Hämtar ut produktlinjen som har just den produkten. Dekrementerar den. Men då kan jag plötsligt få fallet där antalet produkter är noll. Så, if, efter den förändringen, klein. Kolla, om product line, det var ju då en rad liksom i vår produkt. Och den innehöll produkten och amount, antalet.
Så vi går tillbaka. Get amount kunde vi få från den, det var det jag ville veta. If p-line get amount mindre än 1. Kanske skulle skriva lika med 0 hade jag kunnat skriva. Skriver mindre än 1. Ifall på något sätt att decrement hade kunnat ta bort 2 produkter. Jag vet inte riktigt. Det kändes lite rätt i magen att skriva det så. Samtidigt så kan jag tycka så här att det här är lite svårare att tolka än lika med 0. Håller ni med om det? Det känns bättre så här. Ja, då kör vi så. Om vi ska kanske ha giltig. Mindre eller lika med 0. Oh, perfekt. Då, ja, det gillar jag. Och, alltså, det här är egentligen totalt fjantigt och navelskåderi. Hur man gör det där. Men vad jag egentligen vill förmedla till er är att när vi sitter och skriver vår kod så vill vi skriva den så tydlig som möjligt och med så lite möjlighet till missförstånd. Du ska inte kunna misstolka den koden som finns där. Så om den inte finns, då vill jag ta bort den här raden. Och det antar jag att jag inte har någon. Jag kollar lite vad jag har för has product, get product line. Och det måste ju sitta på den här, va? Discard remove product line. Tar vi bort den. Så. Så, det finns ju ingen sån funktion utan jag hittar på att den ska finnas. Nu är det en massa grejer som inte finns. Decrement finns inte. Jag har skrivit min kod top down. Jag bara hittar på metoder och klasser whatever. Sedan så låter jag felmeddelandena leta mig för hela vägen ner till det där. Decrement. Och det måste vara product line. Public function decrement. Assert större lika med 0. Man ska aldrig kunna dekrementera till negativa tal. Så jag gör en sån där då. Kastar ett fel där. Återigen lite sån där tanke på att försöka lägga in så många felsäkerhetsgrejer som möjligt. Så många regler som finns. Det ska liksom inte finnas ett product line som har 0. Eller som har mindre än 0 menar jag. 0 är väl ett giltigt product line kanske. Men en cart ska inte kunna ha en product line som har 0. Och fel cart. Där. Så, vi sparar och kör om. Klickar på minus. Där kommer jag ner till 0. Vi hade lite mysko utdata, även om ni såg det. Det kommer göra det gott att köpa den här prylen. Cart remove product line. Anropades i alla fall. Den anropar jag nu bara lokalt. Det betyder att scope på den, det vill säga visibility, ska vara public, protected eller private. Högre. Private. Vi vill alltså ha så lite synlighet som möjligt. Okej. Nu måste jag komma ihåg hur min product line är då. Det är en array. Jag tar bort någonting ur den där. Då kan jag titta på hur jag lägger till den. Den hamnar tydligen på produktens index. Kommer ni ihåg det? Om den hade produkten så hämtar vi ut den och inkrementerar den. Om vi inte hade produkten så hämtar vi ut produktens index. Och så lägger vi den på den platsen. Så något sånt här måste jag göra här. Fast istället för skapa ett objekt så ska jag ansätta den platsen.
Jag ska väl inte skapa ett nytt sånt. Utan unset. Och den där vill jag ha get product. Och den kan vi kalla för product. Så. Remove pitch. Ja, det försvann någonting där. 5, 4. Köp en banan till. Köp en pitch. Ta bort den. Den försvann. Okej. Okay. Vi hade lite sådana här fula saker som hände. Grattis till ditt köp. Kommer göra dig gott. Som vi inte vill ha kvar. Så vi måste kolla det. Det blev ingen extra controller, märkte ni det? Vi har lite, en hel del duplicerad kod som vi måste ta hand om. Okej. Den här hemska historien till exempel. Två stycken saker som ser stort sett likadana ut bör vi ta hand om. Men vi har en to-do som gör att vi inte behöver må dåligt över det i natt. Jag kommer ju ha lite ont i magen eftersom det är jag som ska göra det. Så. Tänk om jag inte får det snyggt. Så. Nu ska vi se här. När jag hämtar ut den produkten så kör jag... Nu måste jag komma ihåg hur jag har... Det är ju här nere. Add by success message. Som kommer där nere, va? Det är det som gör att det kommer ut att... Även om jag plockade bort någonting ur min varukorg så ja, grattis till ditt köp. Så den här saken ska ju egentligen bara ske om jag har hamnat här uppe. Här nere. Kör vi add remove. Success message istället. Okej, okay. Trycker jag på plus så får jag den. Tar jag bort den där så finns det ju inte någon sån funktion i vykartan. Och här börjar det liksom, nu börjar det på allvar kännas lite så här jobbigt med alla dessa dupliceringar. Nu skulle jag ha liksom en extra plats i sessionen här också. Nu finns det ju någon form av... Ja, ah, titta. Vad fint. Och dessutom så har jag de här. Den där. Som var ett beroende som går ner hit ner. Kommer ni ihåg det där? Det var inte så himla bra, va? Det är lätt att göra fel. Särskilt nu när jag bara copy-paste helt vilt över hela koden. Så cart remove message. Så här börjar jag känna också då att nej, men to do frågan om vi inte skulle ha någon form av meddelande att hantera det här. Men nu börjar jag få en massa meddelanden som kan skickas. Så det kanske är så att det ska finnas ett gäng med meddelanden som man kan sätta. Och den meddelandehanteraren kanske kan ha hand om den här sessionen. I sig. Så det hade ju varit ett sätt att hantera det på. Add by. Remove success message. Men nu börjar jag känna att okej, vi har blivit ganska mosiga för dagen. Jag har gått igenom ganska mycket kod. Så vi ska ta en paus nu till imorgon. Men för att komma ihåg nu vad jag är för någonstans. Så. Introducerar jag ett fel. Syntax error. Vi kanske kommer hitta det stället imorgon. Vad tror ni om det? Tack så mycket för idag.